Vilket värde för uttrycket rutan ur 8x upp till 6 genom 72 om x är lika med 6? Vi kan börja med att skriva om den. Eller vi behöver sätta värden om man säger så. 8 multiplicera med 6 upp till 6. Och 72 kan du faktorisera redan. Det är ju 8 multiplicera med 9. Så 8 blir 1. Så har vi bara ruten ur 6 upp till 6 genom 3 upp till 2. Det är ju 9. Vad vi kan göra nu är att vi tar ruten ur av båda täljaren och nämnaren. Så har vi 6 upp till 6 genom 3 upp till 2 upp till en halv. Då får vi 6 upp till 6 multiplicerar med en halv genom 3 multiplicerar med 2 multiplicerar med en halv eller upp till 2. Menade jag, så har vi 6 upp till 3 genom 3. Och 6 kan man faktorisera så här. 3 multiplicerar med 2 och sen vi har upp till 3 genom. Då har vi, jag fortsätter här, då har vi 3 upp till 2, nej med 3 menar jag, multiplicerar 2 upp till 3 genom 3. Så om vi skulle ta 3 upp till 3 minus 1, det finns ju upp till 1 där, samma bas, multiplicerar 2 upp till 3. Så har vi 3 upp till 2. Multiplicerar med 2 upp till 3. Så har vi 9. Multiplicerar med 8. Så har vi 72.